1929, bestäm talen av b så att ekvationssystemet x-ay är lika med b. bx plus y är lika med a plus 6. Och vi har lösningen där. Så ska vi kolla? Ettan först. Etan. Så har vi 7 minus a multiplicerat med 2 är lika med b. Så har vi 2a, negativ 2a. Vi har minus 7 där minus 7 där så är det lika med b minus 7 så har vi dividerat med negativ 2 dividerat med negativ 2 så har vi a värde för a är lika med b minus 7 dividerat med negativ 2 och då har vi två nu då är ettan bara för tydliga saker och ting. Vi har bx plus y är lika med. Så är det att a är samma sak som b minus 7 dividerat med negativ 2 plus 6. Eh, och x måste vara 2. Så är 7, så b. Då placerar med 7 plus 2 är lika med... Om man, om man förenklar den, det blir negativ 0,5b. och Det blir plus eh, 35 det plus 6. och Då har vi b där har vi b där också. Så har vi plus 0,5b plus 0,5 b. Och jag vill inte använda nej äh, jag behöver inte den, så minus 2, minus 2. Det är kanske är jättekrångligt just nu, så ser vi den. Så har vi b 7 multiplicerat med b och 7b plus 0,5b så har vi 7,5b. Det här är noll. Ska vi titta på de som är kvar här. Det är 7,5 också. Alltså, 6 minus 2 är 4 så plus 3,5 är 7,5. Det betyder att b måste vara 1. Så b måste vara 1. Det är klart med den. Sen vi löser uh, här nu då. a måste vara 1. b är 1 minus 7 dividerat med 2. Här har jag negativ 6 dividerat med 2. Så a måste vara negativ 3. För att få lösningen på den här ekonsystemet, för att få lösningen på den, x är, är lika med och x är 7 och y är lika med 2. Det måste vara b 1 och a är negativ 3. Ja, jag hade fel där. Ska vi titta? Negativ 2 ska det vara där. Negativ 2, negativ 2. Åh, oh, det är positiv 3. Jag ska ta in. Plus där så att ni alla förstår att det är positiv 3. Så A måste vara positiv 3 och B måste vara 1.